31-41 eller 41-35 eller 41-36. Ska läsa ekvationen också. Så har vi A där. 3x är där med 5. Är lika med 56. Som jag har sagt. Börja med addition och subtraktion. Så har vi addition där plus 5. Så vi måste subtrahera båda led med 5. Så har vi 3x är lika med 51. Nu har vi multiplikation, så vi måste dividera båda led med 3. Det blir 1. Så har vi x fritt där nu då. Så har vi 1. 2. 21. 7. Det blir 17. 21. Nej. 51 plus 5 är 56. Det gick bra. Vi tittar på B. Så har vi 3. S, det ser ut som 5, vi gör så 3S, subtraher med 6, är lika med 9. Addera jag båda led med 6, därför att det är subtraktion. Så att det här blir 0, så har vi 3S, är lika med 15. Dividera jag båda led med 3, så har vi S, är lika med 5. 15 minus 6 är 9. Bra. Då har vi C där. 5 är där med 4x. Är lika med 17. Så har vi 5 där som är konstant. Vi kan börja med den. Det är positiv just nu, så vi tar motsatsen. Minus 5. Minus 5. Det är 0 nu, så har vi 4x är lika med 12. Dividerar vi båda led med 4. Därför att vi måste ha x fri, så har vi 3. 12 dividerat med 4 är 3. Och sen det sista, d. 11m subtraherar med 4 är lika med 40. Så har vi det minus 4, så där har vi med 4. Där har vi 4, så den här blir 0. Så har vi 11m är lika med 44, dividerar vi båda led med 11, därför att det är multiplikation, så har vi m är lika med 4.